Det känns väldigt bra. Jag är väldigt glad. Det känns helt fantastiskt. Din relation till Blåvitt? Du är ju faktiskt göteborgare. Det stämmer. Jag är uppväxt i Backa, Hissingen. och jag spelade för Häcken hela uppväxten och jag fick möta IFK en del. Så att jag har alltid gillat att möta IFK, det måste jag ju säga. Och sen nu, nu, ja. Nu kommer jag att älska att spela för IFK, så det är ju definitivt. Så det förknippar massa bra positiva liksom, saker. Så jag är väldigt glad att få, få vara här. Du har en väldigt intressant fotbollsresa måste jag säga. Kan du inte berätta för de som kanske inte känner till din resa framåt i karriären? Ja, men det stämmer. Jag äm, är ju uppväxt i Göteborg. Äm, spelade för Häcken där och sen så flyttade jag till England, Newcastle. Spelade i fem år. Äm, var på en del utlåningar där. Efter det så tog jag ju mig till Molde och blev under olyckorna Solskär spelare där vi vann ligan och, och, och kuppen Så man har fått smaka på titlar och då vill man ju bara ha mer. Så att det, det känns... Och sen för att fortsätta den resan då så, fort, så gick jag ut till Kalmar sen har jag spelat i AFC och sen tillbaka till Kalmar och sen nu är jag i IFK. Dina tankar att starta upp säsongen här nu då? Det, det känns jättebra. Jag, liksom, jag vill alltid utvecklas och alltid ta steg framåt i, i min karriär. Så Det här ser jag som en ypperligt tillfälle att kunna liksom, fortsätta utvecklas och jobba med Stefan, äh, målvaktstränaren och, och liksom hela teamet äh, runt omkring Så, och alla andra tränare. Så att det är liksom det, jag ser verkligen fram emot den här utmaningen och, och kunna ta nya kliv äh, i en sån här fin och anrik klubb